som du säger kan jag att det är inga lag som lägger ner viken ner sig här, utan de försöker ju spela givetvis och ta så många poäng de kan. Ja, det gör de, och det är väl tur det får man säga. Oj, det är nära, riktigt nära för Lund här. Mittorp spelar bra sista sekvensen här. Man pratar om mycket. De går ju på mål i alla lägen. Här kommer Jimmy Lund för ett. Fick inte fram pucken. Nej. Spelar man sådär nonchalant som vi pratar om, som man inte får göra. Man ger Kungar chans, eller Lund chansen i 2-1 här, genom att mindre. Ja. Och de här Lund följs manskap i sig. Ja, hittar den. Kommer 1-0 precis när Lund blivit fulltaliga. Det var ett snyggt mål från Nittorps sida, riktigt snyggt. Man spelar runt, man spelar ner djupt och sen spelar tillbaka, så målvakten har svårt att hänga med där. Jag tror det är Lukkonen som sätter den. Jag tror till och med att vi får se dubbla assist på det här målet. Ja, det var snyggt. Ja, en del här, men ja, man behöver någon form av väckarklocka här i Nittorp och komma upp i kapacitet och tempo. Vi ser ju här också att som nu vinner ju Lund alla nedkamper. Och ingen utan Nittorpsspelare går på. Ingen vet vart de ska ta vägen. Ja, gång på gång så ja, man kan alltså inte få komma in på det här viset. Nej, han går in bakvägen, alltså runt. Ja, Lund är inte ofarlig alltså. Man spelar smart, man har nej. Och det är självmål eller? Ja, jag ser inte riktigt. Ja, jag här kommer i alla fall kvitteringen från Lund. Det är och jag tittar lite här vad som är inne på plan. Och jag är inte förvånad. Det är inte vi är inte med tillbaka överhuvudtaget. Nu har vi ett friläge för Nittorp här. Ska vi se vad Jimmy Lund kan göra åt den. Ja, han sätter den. Ja, det där gör han riktigt snyggt och väntar ut målvakten länge, länge innan han sätter upp den i nättaket. Jag trodde faktiskt det var för sent. Ja, det kändes så i och med att han hade den på backhand också, ja. Men det nej, snyggt, ja, det var Jimmy Lund. Det var, ser vi att de har dratt upp i den här högt Lund, och det måste ju Nittorp se. Båda backarna går på samma spelare. Mm, det kommer att bli kontringar. Nu är vi 3-2 här. Ja, det sätter. Oerhört snyggt. Det är en av Jimmy Lund som gör förarbetet till det. Jimmy tar med sig målvakten och går åt höger och lägger den bakom ryggen. Ja, och han tar även med sig backen och Söderström får jätteläge. Nej, återigen snyggt. Och just det. Kolla, här vet du. Ja, det är underbart att se här. Alltså. Och så ja, han går rätt in. Alltså. Skär in på mål och får dra på sig nu, med sig en utvisning. Ja, han gör det riktigt bra. Gång på gång tycker jag från kanten här. Det blir nog ingen utvisning, men han tar upp. Kommer Archie igen. Ja, det är riktigt, riktigt. När jag kollar, nu är det fritt läge här igen. Nittorp kommer in. Ja, och nu får de en kontring igen. Det är Archie som är ja, i rebban eller stolpen. Vi vet ju att passet kommer och vi vet allihopa, men vi hänger inte med riktigt än ändå. Och där ta Sågström in den istället. Lukkonen. Ja, släpp pucken nu grabbar. Släpp pucken, låt pucken göra arbetet. Framförallt att vi får lite längre pass. Det är ju det som är viktigt. Mm. Det är sådana här stillastående där ingen har markering på någonting. Ja, kommer Nittorp spela en man mer i 5 minuter här? Ja, vi har klockan på 13.47, så det innebär att det är bara 1 minut kvar av matchen när Lund blir fulltaligt. Vi ser vad Nittorp kan göra där, om man kan stänga matchen här nu. Om det inte blir för nonchalant så man börjar pluttra för mycket med pucken, så finns det alla chanser här. Ja. Alvesta har gjort 1-1 mot Tyringe kan jag se.
Där är det jämnt. Fördelat om poängen. Där vill jag ha. Så, och så start vill jag ha. Han har ingen tanke på att byta överhuvudtaget. Här tar man en utvisning på Jimmy Lund, tror jag, i Nittorp. Upp med den tillbaka. Jag tycker han spelar otroligt bra och säkert, Christian Lopp. Ja, han har riktigt bra idag, tycker jag. Står vi och tappar pucken på egen blå. Ja. Det är liksom ett under bara att pucken går in. Vi tappar, vi är tre. Jag vill ha dem som spelar backar, ska vara backar i det här läget. Det är liksom helt vansinnigt. Och jag får rätt direkt. Det är liksom som ett brev på posten. Varför ska vi upp och checka bakom motståndarens bur när vi är en man mer? Ja, det är... Jag förstår inte vad vi håller på med. Så är det. Nej, det här känns väl... Söderström klarar sig från det och lyckas avgöra också. Det är starkt, men det är på gränsen att det hade lika gärna kunnat vara en två där för Anders Söderström. Vi sitter här och är oroliga, och det har vi rätt att vara, men ja.